stilig person, visst. Är det någon i publiken som heter Karlsson? Nej. Räck upp handen, får vi se om någon heter Karlsson. Ja, det är någon av den här blyga Karlsson, men man ska vara lite speciell. Nu, titta här ska ni se. Känner ni igen henne? Vet du någonting om SOS Barnbyar?
Ja, det finns, några kan ta en folder här sen och läsa. För det finns många barnbyar i Europa i alla fall som jag känner till. Så säljer vi de här kommentarerna. Mamma, vänta.